Men ja. Du, apropå kläder, vi måste liksom bara reda ut det här också. För det, vad jag förstod så lyckades du genom smart teknik undvika troschock. Ja, precis. Men det är väl en fördel att man har varit dansare. Man har lite koll kanske förhoppningsvis på vad man gör av kroppen liksom och sådär. Ja, för jag menar så. Det var ju verkligen två slitsar hela vägen upp till naveln. Och du gick ner på knä ganska så här gresande. Mm. Perfekt för en fotograf att liksom köra upp en kamera. Men ändå. Ja. Jag ville ju absolut undvika troschocken. Men jag ville gå ner på knä. Så kände jag så här, nej, nu får vi lösa det och göra det på något bra sätt. Du, vad ska man säga om det här? Det är helt galet. Du gick till Globen. Ja, jag vet. Det är helt galet. Jag har inte riktigt sådär... jag tror att det fanns en sån stor del mörkertalet i Sverige som har blivit... som har tittat med Lipe som har i så många år, som aldrig röstar och inte har känt att det har funnits en artist som... Och nu blir de så jävla glada så de våldsröstade och därför fick det, blev det så bra resultat för mig. Alltså du fyllde hålet liksom? Kanske lite grann tror jag. Det där svarta hålet i folks hjärta. Jag och Linda Bengtsi, vi delade Sverige mitt i tu. Och sen nu närmast så blir det ju fest, du hör ju mitt gäng här liksom. Vem är den där galna kvinnan? Filma på galna kvinnan. Ser du? Det är min managers fru. Hanna Gildeus. Hon är helt wild alltså. Ja, eller hur? Hon är på G. Men alltså de här stövlarna. Ja. Alltså det har varit så mycket snack om dem. Ja. Kommer du ha på dig dem i Globen? Lars Wallin mejlade mig när jag gick på scenen och skrev så här att i Globen så lovar jag att stressa dem ännu mer. Hela vägen upp till Åre. Ja, jag vet inte, men han var tydligen säker på att jag skulle hamna där. Du sjunger ju och dansar mycket på scen nu för tiden, alltså i den här festivalen. Ah. Är det något som du kan tänka dig liksom spinna vidare på? Nej, jag tycker man ska skona svenskarna. Det är en sak att vara programledare och sjunga. Det är en sak att komma ut som artist. Det är en jävla skillnad om man ska vara helt ärlig. Det är en jävla skillnad. Ja. Tror du att det går att kombinera? Och nu tänker jag mest på mig själv. Kolla Marisa Ernholt, kolla Måns Zelmerlöw. Det är klart att det går att kombinera. Mm. Don't worry. Varför letar du efter Lasse Stefanz? Jag menar det att alla människor måste finna sin egen Lasse Stefanz. Vem är det här? Du letar ju också efter Lasse Stefanz. Nej, eller jo. Precis. Med skräckblandad förtjust. Vi måste alla hitta vår egen inre Lasse Stefanz. Alltså, vem är det som pratar så här? Det värsta är att jag känner igen rösten. Alltså, är det typ... Jag vet inte, men ibland så fylls jag av en annan själ som känns som en uråldrig själ. Som är mycket visare än jag och som säger så oerhört visa saker. En fråga från våra läsare. Hur kommer det sig att ni är så söta? Nej. We were just born this way. Det var ju en söt fråga. Det var jättegulligt. Vad kul. Ja. Varför är den frågan så söt? Den som ställer för... Lasse Stefanz ringer och vill att jag och mina polare ska skriva en låt till dem. Ja, jag blir så här, wow, vilken kul idé. Det är klart att vi ska testa det. Liksom. Men du känner ändå att du kan det? Att du kan skriva till alla genrer? Jag satte en låt och spelade upp den för en sångaren Olle. Och han lyssnade 40 sekunder och sa, det här är ju fantastiskt, den vill jag göra. Så var det klart.